Tror det är någon här, va? Kom in. Aj, i ryggen. Ja, det är de här jäkla... Alltså... Åh... Jag breaker in på bangen. Tror jag de vi sköt på förut. Ligger jag domad och smakar. Ser inte dem. Heller har de som att de meddar lite. Ja, det är styrt. What the hell? Hey. Det såg ett stick utifrån min point of view. Spang runt med boosten där liksom. Hey Peter. Nice dude. Nice Peter.